Yo, med Smash Heroes som fan lite grann har käft den. Ja, grabbar. Start ett game. Vad ska vi köra? 3v3? Åh, jävlar. Det kör vi, boys. Det var så länge sedan jag körde Bedwars. Vad fan är strategin? Som om jag kommer ihåg. Oh, shit, röda död. Varför laggar jag också? Det laggar sönder, vad är som händer? Det är Hypixel-snurrarna, vad fan. Ja, nu ska jag spruta med, kom igen, vi gör en episk reference, Robin, kom igen. Jag sprutar mitt kam. Okej. Hej, välta komma, och jag heter Robin. Och ni är någon här, och mitt namn är Robin. Jag kan inte ens försvara mot någon som ser ut som att de har en fucking period. Nej. Kolla Robin, lite. Det är fan mitt. Kolla, det är typ en anka. Har du gjort svingsen? Svingsen. Jag tänkte på anka, men okej. Fan, är det en anka? Ja, men liksom, fuck off Robin, bara för att du ska fucking gå emot allt jag säger. Nej. Kanske. Nej. Lite kanske. Ja. Det var inte så sexigt av dig, tycker jag. Jag tyckte det var fett just. Okej, Robin, det kan du tycka mig, tycker jag. Inte jag. Förlåt mig att jag har down. Okay. Ja, Robin, det ser inte vara så jävla bra. Annars kommer han bli ledsen. Det är en fucking anka. Kolla på ankan. Nej. Anka. Nej. Det är en anka. Det är en fucking du är en anka. Du är efterbliven. Märker du en fucking giraff så du kan hålla käft? Jag vet aldrig hur fan en anka ser ut i hela jävla liv. Okej. Okay. Det ser ut som en... grammofon. Fucking skrattar jävla mus. Vad fan ser det där ut om, Oliver? Inte ett jävla rövhål. Det är som om man skrattar. Robin! Oh my god. Vänta, kolla här nu. Åh, kolla din dinosaurie. Varför påminner det mig om någonting? Det påminner mig faktiskt. Det känns som att jag bara är efterbliven. Det är din mamma, ser du. Okej, Robin, det gick till jävligt långt. Healpool tackar Fläskberger. Ja. Vad fan hände med Melker? Ja, han flyttade till du och mamma utan anledning. Vad fan har han för problem? Ska jag flytta tillbaka honom? Men är du retarded? Vet jag! Är det... Vänta, nu ska vi se. Nutter cut. Nej, jag är inte online. Eller han är säkert online. Han bara, fuck, han måste vara en gay boy. Hej, grabbar! Du. Jag har 6 emeralder, boys. Jag ska gå och räcka en grönare som tror att han är så jävla smart. Gör det då, bitch! I don't know what I was thinking. Leaving my child behind. Vad? Now I suffer the curse and now I know. Kom igen, Oliver, oh fuck. With all this anger, stop it. I'll become a puppet. Jag har ingen block. The man behind the slaughter. The man behind the comb. Varför suger vi dase? Det gör vi inte. What the fuck, kan man? Kan vi sluta blocka varandra? Gul sängbörd. Okej. Den är död, Oliver. Jag tror inte den är död. Nej, jag får säga vad jag vill. Nej. Omöjligt. Kan du sätta lite trä, Oliver? Runt? Nej, jag gillar Ankan. Du har ingen bild, ja. Jag gillar Ankan. Jag tycker Ankan är sexig. Mamma är sexig. Du tänder på Ankar. Tänk att allt guld gör 10-10 av. Nej. Kom en grön. Nej, gör det. Ja, då kommer gula bakom honom. Melker! Akta på dig! Jag hatar dig så jävla mycket, Melker. Du blockar mig! Jag är inte retarded, jag som Melker var. Röra mig. Now I suffer the curse and now I am not. Du jävla Ebba Grundy Mauer. Vad fan? Sumi baller. Kolla bra, ja. Nu kör vi! Porta fort, faget. Nej, Oliver. Porta fort. Kan vi döda de gula? Det var de kvar.
har inte ens någon säng och vi är här och försöker ta bort öl från vårt tårtafort. Nej, fast. Hjälp Olof. Oh, jag hjälp Olof. Okay. Jag kommer Robin. Nej, jag har varit quit. I be dead. Hej. Jag bara sönder med saxen. Ja just det, jag har en sax. Oliver. Jag gjorde ett ting, jag var fucking järnsvärd och säng och... Vad sa du? Hade du en säng? Hej. Hej, son. Här är det med guld. På käften. Jag blir... Ja, oh, hon hade väntat på mig istället för att rusha iväg. Du, exakt. Oliver håller exakt dålig käften, Oliver. Oliver, lägg en... Oliver. Kolla ner de här för att ni inte kan skydda. Men de här har jag inte, Oliver. Han hade av en stack med järn. Han alltså. Död. Och den får inte du, Oliver. Den stacken får inte du. Vad får inte jag den stacken? Oh, nice. Vi har nyss förlorat spelet. Det är inte alltid två mot två. Vår säng är förstörd. Egentligen, det är tre mot två. Fast det är vi som är, det är ni två som är mot två. Eller menar mot tre, för jag är på det. Köften. Vad menar du? Oliver? Seriös? Vad är du så fucking rädd för mig? Ja, undra som flundrar om Oliver blir tårnen. Han är ju fan osynlig! Ah! Spräng honom! Ej. Hur köper jag silver? Oliver. Silver? Bobba tyst. Silverfish? Järn. Järn. Silverfish. Jag fick en. Ja, jag har bedbug. Nej! Från så. Vad gör du? Vi vann. Åh, vänta, vad fan? Nu? Wow, Dream Defender! Yeah! Sug på den där, lika du vill vinna. Oliver. Vad hände? It's the man behind the slaughter. Håll käften, Robin. Jag tänker gå för PvP-god i det här gamet. Och mörda allihopa. Hon mördade allihopa med er två, för jag tänkte bara köpa Firewatch. Käften! Vad misstag är så Bed Wars. Ja, vad tror ni? Oh, han kom en grön, kom en grön. Vår säng förstörd. Och din blå som förstör vår säng just nu. Grön heter den också. Det var färgblinda bird. Ja, oh, det var blå. Det är Ivar! Nej. Va? Va? Käften! Defenda sängen, grabbar. Final kill. Fan vad räckat han blev. Dödans år som varit en final kill. Min mamma. Jag tror bara han hade förlorat sin säng. Oliver. Vad fan är guld? Titta på tab på vårt lag. Det är Captain Quark, fucking purple guy. Och sen furry. Förlåt men jag ska byta till three hours. Min mamma hon sa, hip hip hurra. Ingen här tror på Allah. Ingen här tror på Allah. Ja. Givar inte. Eating AirPods prank by Joey Salad. Den måste jag kolla på sen. Doing a man, doing a man. Hey! Vad är från Fireball? Jag bara shame mig. Med jag har ingen. Okay, nu räcker vi den här röda snubben där. Robin, vi kommer dö. Han har läder och träsvärd. Kolla, han ger, har redan gett upp. Han håller på att räcka mig. Jag dog inte. Dålig, jag märker det. Tänk gå upp i tvivl. Det är sådär, bara skoja, för ett bajs nu. Men gå skit då för i helvete. Jag heter inte André. Nej, det är ganska självklart sitt namn med mig. Kolla om gröna, Robin. Kan vi inte jola och döda den gröna? Okej, kom då. Jag vill inte gamea det här nu, men jag vet att Mäkri ska vara med. Nej. Varför hoppade du där? Du kunde bara gå ner. Det här var väldigt epic. Vi har inget vi kan köra första sängen med ens. Droppen med dem. Vad fan kastar du ut det för? För att de ska inte få dem jag dö. Vad gör vi här? Jag är inte ens en pick. Nej, jag vet. Jävlar.
Vad är det? Vad är det? Vad är det? Nej, han försöker se. Det kommer en grön bakom mig. Oliver! Hej då! What the fuck? Final stand. Beach! Jävla högt, jävla högt, jävla högt. Det finns, det finns. Come out to me. Nej. Fuck, nej, snälla, snälla, nej. Jävlar. Vi borde egentligen bara bygga till en diamant då. Det känns som borde Oliver byta skin. Jag kommer aldrig göra det nu, bara vart du tjatar. Men varför är alla i varandra? Det här är så jävla äckligt. Du är äcklig! Vad? Vad hände? Jag tror att Oliver är äcklig. Nej, fuck, jag måste bara... Ah! Det här! Melker, Melker, nej. Fan håller vi på med? Vi är efterbliven som vanligt. Monster sponsrar oss, tack. Inte igen! De måste ju. Alla säger på trea. Sponsra oss, tack. Ja, tack. Du också, Oliver. Monster, kan du sponsra mig? Nej, oss, inte dig. Nej. Det var inte ens ett bra prank, Melker. Nej, men jag hade den, men du verkar ju bara stå och campa, jävla bushcamper Fortnite. Det är så jävla toxic, man. Oh my god, guys, Melker är toxic. Kan vi sluta? Om ni nämner golfiten, skjuter jag er. Nej. Nej. Melker är bög 2.0. Ja. Kolla, det är svingsen. Kom igen. Kolla in honom. Hur fan är det där svingsen? Jag vet inte. Det såg lite ut som nej, den när den hade den här grejerna här. Jo, när den hade grejerna här och tänkte på svingsen. Sen packade jag den. Herregud. Ingen har byggt det, var det diamantören? Det är ganska coolt. Jag byggde ena. Nej, men... När Melker har Down-syndrom. Käften, Oliver. Det tar längre tid att mina ett diamantblock med handen än du börjar ta med en stenpickar. Alltså du, Oliver, jag ska skjuta dig. Ja. Så nära då. Melker vill ha guld. Varför köpte du det där, Melker? Vi skulle ju campa. Healpool och miner fatigue. Men mining fatigue behöver vi inte. Eller jaha, mining fatigue. Jaha, jag trodde bara... Men håll käften, Melker! Sluta! Lägg om! Okej, det är inget kul. Ja, jag såg Cade. Ja, yeah, men tror jag tror att Robin. Bonk. Robin är toxic. Ja, jag tycker vi dör honom. The man behind the slaughter. Nej, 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 nej. Nej, nej. Vart tog de vägen? De röda kommer till våran diamant. Hallå. Och de har D-armor. Ja, yeah, fireball. Nej. Oh my god, jag laggade runt som... Jag såg det. Thanos! Döda gärna! Sovan! The greatest superhero, Thanos! Thanos, guys! For those of you that know who's Thanos, I'll put the picture right over there, guys! Look at this! Like, he's the strongest superhero, guys! Like, he's like so powerful! He's a big fucking stroking nonce! Thanos, Robin! Jag orkar inte. Det är inte superhero Thanos. Oh my god, guys, det är inte superhero Thanos. Thanos. Au. Hej, Andy. A dynamite. Jag har varit rädd, Melker. Jag känner. De är ju fan tillbaka! Vi har 6 diamonds! Tedde! Har du mina diamonds? Nu. Han kommer ju för fan! Han nötta! Nej, den sprängdes inte nog! Ska vi köra Brawl Stars sen? Okej. Vadå okej? Oliver wastear precis typ 16 guld! Fan. Oh, shit. Titta här då!
Oh my god, det är porta port. Aj, jag suffocatar nästan. Ditt jävla mongo. Melker, du tar oss in i porta port. Fan, Melker. Bryg om. Du är dum. Jag kommer ut i porta port. Kan du bygga några block, eller jag behöver hjälp? Ja, vänta, är du fast? Lite. Hallå? Hallå? Jag får hjälp. Kom inte ut, Melker, du för mig. Bygg några block ut, Melker. Varsågod, Robin. No! Så får jag helt... Oh! Kan du lägga av dig till oss, Bongo? Nej, faktiskt inte. Melker. Det. Precis fucking där. Kör! Kör! Okej! Okay. Fan, så mycket jag vill så mycket. Melker, nu har vi två tid. Men jag har fått svann någon gång. Åh, vad har jag gjort nu? Det har ju mina diamond. Nej, så, nu. Nej, jävla homofober. Heter du Tedde? Ja, Tedde man faktiskt. Han är mina diamond. Nej. What the fuck? Okej, men gud, så du gör det. Vi kör. Okej, fuck off. Ja, Oliver, vi gör det. Ja! Vi rör oss inte med. Men jag kör i röven. Nu ska jag bygga min anka igen. Och ni kan inte fucking stoppa mig. Nej, min anka komplett. Fy fan, vet du, fick suga kuk där, Venke. Vad hände? Jag tror att blå kommer rush oss. Gameplay advanced. Så det. Visste det, fan, han är smart han. Vadå då? Esterban. Missade det. Esterban. Esterban. Sterband. Ser du min anka? Ser du min anka? Ser du min anka? Nej, Oliver, jag ser inte din anka. Ser jag på min fucking bas? I'm legally blind. I'm legally blind, just legally retarded. Nu tänker jag göra ett lager utan på min anka. Anka. Det är som The Ugly Duckling, eller vad fan det nu heter på svenska. Och det äckliga jävla fittan. Om du tar bort... Melker, du är en fucking homo. Oh. Han förstörde min fucking anka. Nej, jag tänker jag... Gå upp om ni gillar Oliver Stase. Okej. Okay. Om den här videon inte får 100 thumbs up kommer jag slakta mat för sig. Oj. Har vi fått någon dia-uppgradering? Ja, Diamond Armor. Jag vet inte, Oliver. Fråga din mamma. Jag frågade er vad ni är i mitt fucking lag! Nej, men du är fett bög. Ja, det är ni med, för ni är mitt fucking hår. Ja, men du är... Ni... Rövsex tillsammans. Gucci gang. Käft. Oliver, jag hinner inte... Jag kan inte ens bygga den sängen på ett sted. Övergav mig, Oliver. Min mamma övergav mig. Vänta, alltid gör en fucking... Ja, och jag heter Oliver och jag är en jävla äggrönsam jävel. Oliver, varför attackerar du mig? Du attackerar mig! Det är en jävla åsa! Fuck you, Anko! I'm back in the house. Vad hände det vart? Oliver! Oliver! Nu är det två! Vad roligt du kallar mig för en apa, man! Apa! Hej, apa! Nice! Norm under kästen. Ja. Som fan att jag gjorde. Leroy Jenkins. Ah! Oh! Leroy! Fuck. Ja, ah, de blåa är på våra här. Kanske inte blir. Ja, jag dödade två av dem så jag suger min bubble. Bra jobbat, Robin. Jag dödade alla tre. Vart är Leroy Jenkins? Okej. Okay.
Jag kommer till att lända. Kör. YOLO! Ah! Robin, du var... Åh... Vad fan är du en bög? Kom nu märker vi ska flänka dem. Flänka dem? Ja, med äggen. Du fick ett av dem. Kom igen. Knock, knock. Ska vi flänka dem? Här. Kolla, de anar inte för de är gay. Vänta, vänta, vänta. Borde ta det ovanifrån. Vänta, Robin, eller du får försöka mörda de röda. Jo. Vi tar dem. Hjälp mig då, för fan. Jag tar sängen. Vi är här. Hjälp mig. De har obsidian så det kommer ta ett tag, så jag vill gärna inte bli damaged. Okej, Michael. Kan ni hoppa bort? Han har spawn protection, han är hacker. Så, nu kör jag. Håll dem borta från mig. Han har spawn protection, Michael! Okej, jag är så nära. Jag håller på det. Jag ser dig, Michael. Vart är han? Där är han. Jävlar. Nej, han är där inne med dig! Jag är här inne med dig också! Vi fick honom över. En snubbe kvar. Där har honom. Fuck, jag dog precis på slutet. Vi dödar röd. Nej, foppa. Vi gifter oss. Vi gör det. Nej, foppa. Nej, foppa. Mälk, varför du har 100 jävla pilar i din fot? Kan du Dream Defender, alltså jag är aura here. I'm aura here. Jag skjuta Mälker i skallen. Trap triggered. Åh nej, han har Dream Defender! Vilken jävla okay, fail. Inget hände. Nej, jag laggar igen. Döda den. Nu kör vi. Din fru älskar inte dig. Din fru som ringer? Det är min fru som ringer. Alltså, de går till mitten, nu håller jag på uppehållan här, ja. Okej, okay, då ska vi TP Robin. Ja, vänta. Klara, färdiga. Och kör. Oj, missar nästan. Oliver, uppehållan. Ja, då, jag har Dream Defender, så det är... Nej, det är fan vad ägden blev. Kom, Oliver. Men, varför attackerar han inte? Varför attackerar han inte Dream Defender? Han bara stod där. Kom igen nu, man behind the slaughter. Man behind the slaughter, kom igen. Fy fan vad det är kul. Ja, det gick inte bra. Wow, guldäpple. Wee! Hej då allihopa. Ha det bra. Vi hörs nästa video. Like, har inte bra. Har kung. Har så jävla kungen kan ha. Åh, shit, shit, shit. Okej, jag är på med en sak. Like och kommentera till like och ge mig flera sen i like och hej då. Just looking for the Sports Channel, Gary.